Till helgen så är det ju dags för tävlingar i Garmisch-Partenkirchen, och en som har dubbla känslor kan tänka mig från just Garmisch, det är ju du, Lisa. Du har ju både åkt snabbt skidor, men det var någonting som hände i fjol som inte händer var dag, tack och lov. Mm. Berätta. Ja, vi var på väg, det var första dagen, första träningsår, alltså officiella träningsåket, och så kliver vi på, det är en lång gondol hela vägen upp liksom. Så här stående gondol, jätteliten, vi har alla väskor, alla skidor och allting. Och så är det jag, Helena och Lin och två gubbar, funktionärer som jobbar i backen liksom. Och alltså efter 10 sekunder så faller den här, en av gubbarna ihop och får en hjärtinfarkt. Ni förstår att den har fått en infarkt, eller hur? Alltså det kan jag säga, det tar ändå några så här sekunder, för vi båda kollar upp, eller vi alla kollar på varandra och fattar. Han, framförallt brorsan fattar ingenting, han börjar som slå på han och liksom så här vakna typ som att han har somnat till eller någonting. Han fattar ingenting. Vi tror jag ändå förstod direkt att så här, men han har ju fått en hjärtinfarkt här nu. Och jag kommer ihåg hur jag kände den här hjälplösheten, för att vi... Alltså det finns ju ingen telefon eller någonting, man kan ringa där liksom så här, alltså ingen visste ju att vi var där, och liften gick ju på i sin takt liksom, och när vi insåg liksom det här är ju på allvar, så började jag göra hjärt- och lungräddning liksom på han, och det var ju, eftersom att det var en sån här stågondol så att, och vi kunde absolut inte lägga han på golvet, alltså golvet är ju bara så här, och man kan inte lägga han på stolen heller, för att den är en sån här stål liksom, så att i något sorts ligga, halvliggande läge, så var det bara att pumpa på i de där 10 minuterna. Vi fick inte liv i hans ögon, men vi lyckades väl pumpa upp blodet så att han höll sig vid liv ändå. Men, och sen när vi kom upp så drog vi ut han ur gondolen, och då var det någon som förstod att det var illa. Det här, det var ingen som visste att vi kom, eller ingen som visste att det här hände i det här. Utan det var då livspersonalen stängde liften och ringde på hjälp då, och då kom en helikopter och hämtade han. Men då, som tur var en österrikisk läkare på toppen, så att då slet de ju bort oss och läkaren fick ta över. Det är inte så att vi vet hur man ska ta hand om det här på bästa sätt ut, men vi var tvungna att agera, för annars skulle han ju dö där. Så att, men han klarade sig? Han klarade sig, men det var nog på sekunden, tror jag. Har han hört av sig efteråt? Han skickade något pressmeddelande via organisationen, men organisationen var så här, otroligt tacksamma. Det var, man insåg efter så här att ja, alltså vi räddade verkligen livet på han, för att han hade inte klarat det där liksom. Brorsan var ju helt, ja. Så att, men så träffade han aldrig mer. Han ville nog inte träffa oss, och jag tror inte vi ville träffa han heller. Det var obehagligt på något sätt också.